när jag gick i Södra Latinskolan. Vi vill att prata med dem som pratar svenska bra. Och vi vill lära känna dem för att vi ska lära oss språket och sånt. Men ingen typ försöker prata med oss eller träffa, förstår du? Hej, Kadra heter jag. Hej, jag heter Hamid. Och vi ska svara på era frågor om att vara ensamkommande. Vad är det för det första du tänkte på när du kom till Sverige? Första saken, fan vad kort det är. Jag visste ingenting om Sverige. Jag har aldrig sett så här människor, förstår du? Nej, Svenska exakt. människor, ja. Ja. Och hur de pratar, jag fattar ingenting. Jag kan inte prata med någon. Är svenska språket svårt? Jag tänkte bara, de pratar som fåglar. Första gången. Varför finns det en och ett? Kan det inte bara finnas Ja, en? det är så. Och jag Det hade varit mycket enklare. Ja, Ja. och jag kan inte säga 7. Sju? Nej, jag kan inte säga det. Ibland när jag vill säga till lärare, jag är sjuk, så jag säger jag mår inte bra istället. Så att jag kan inte säga det. Varför kommer ni ensamma om inte med familjen? Det var mamma och pappa som bestämde, mina föräldrar, och liksom ta den här resan. Och vi hade inte råd för att liksom alla ska ta sig vidare till Europa. Så ja, det var så för mig i alla fall. Jag rymde när jag var 13. Och ingen visste, min mamma visste inte. Så det blev bara så. Aha. Varför valde du Sverige när du passerade så många andra länder innan? I Tyskland jag hörde att det var ett dåligt land. Man får inte åka vidare, sa de. Många vänner som jag varit med. De var jätterädda för att de inte tar oss. Och sen vi kom till Danmark och vi såg inga människor där. Så vi åker vidare. Nej, alltså det var inte heller planerat. Många kompisar som jag var med tillsammans i den här resan, så de valde att de ska åka till Sverige eller komma hit, och då följde jag med bara. Och jag är nöjd med mitt val. Varsågod. Ja. Var det läskigt att ta sig hit? Jag kommer från Iran. Det var mycket att gå liksom. Det var en del med buss och tåg. Jag passerade jättemånga länder, typ 10-11 länder. Turkiet och Grekland, då var det, man åkte en ganska liten motorbåt som var 30-35 pers i den. Man var livrädd och jag kunde inte simma. Kunde inte hitta någon flytväst heller. Så det var skitläskigt. Det är jättemånga som inte klarar den där resan. Den delen med båten. Men som tur klarade jag. Jag kom från Eritrea. Och det var läskigt för att jag var 13. Jag åkte genom öken till Libya. Jag vet inte om det var polisen eller militären, jag vet inte. De har hittat oss och vi hamnade i fängelset i några månader. Och det var hemskt att vara där. Det var krig där. Det var barn, kvinnor och många. Vi var typ 300 från Eritrea. De våldtäcker kvinnor, slår oss. Det var ju hemskt. Hur länge var du i fängelse? Det var typ 5 månader tror jag. Ja. 5 månader så. Ja. Och sen, vi åka Medelhavet, alltså med båten. Ja, det var hemskt med båten. Vi var 1 vecka i båten. Och båten slutade ta bensin och vi satt där. Och sen italianer, de har räddat oss med flygplan. Jag trodde inte att vi skulle leva. Jag trodde jag skulle dö. Ni har gjort samma val om ni hade vetat hur resan skulle vara? Nej, jag skulle inte välja det. För att jag ångrade mig när jag var där i båten. Nej, jag hade inte valt att gå igenom den här resan, tror jag. Är det sant att familjer låter sina pojkar fly framför deras döttrar? Många jag känner från Eritrea. Alla åker. Tjejer, killar. Det är de som väljer. Ingen tvingar dem att åka. I landet i krig så tror jag spelar ingen roll om man är pojke eller tjej. Ja. Gillar du Sverige och vad gillar du med Sverige? Systemet gillar jag mest. Systemet? Ja, att det är demokratiskt och typ alla är lika värda.
gamla, handikappade, alla är lika vara. Till exempel mitt land, det är diktatur, en bara som bestämmer. Alltså de bryr sig inte om folk. Samma sak, jag älskar Sverige och jag hejar Sverige. Man har yttrandefrihet, man får rösta på det partiet man vill. Hur känns det de första åren att leva utan sin familj i ett nytt land? Man saknar alltså mamma och syskon. Och Första månaderna tänkte jag liksom, jag klarar inte det här, jag kan inte leva utan dem. Man saknar allt om dem liksom. Maten, kärleken i huset och liksom, även om man hade det väldigt tufft, men fortfarande saknar man tillbaka till sin familj. Så var det. vad är det för saker som folk missuppfattar när det gäller ensamkommande? När jag gick i Södra Latinskolan. Vi vill att prata med dem som pratar svenska bra. Och vi vill lära känna dem för att vi ska lära oss språket och sånt. Men ingen försöker prata med oss eller träffa förståre. Jag personligen liksom har varit med många gånger är att de inte kan språket så folk tänker, alltså man inte kan saker som är självklara liksom. Jag vet inte, kanske visar en kamera, det här är en kamera, vet du vad den används till? Det är självklart jag vet, det känns att de tänker att man är mindre intelligent. Vad skulle ni ge för tips till skolungdomar när de träffar nyanlända som har kommit till skolan? Var inte rädda. Alla är lika alltså, som er. Och var trevliga och hjälpa dem för att de behöver prata svenska för att lära sig språket. När ni ser en tjej eller en kille sitta ensam, gå fram och prata med dem. Även ett hej kan göra jättemycket, de kan bli glada. Ja. Försök prata med dem, lära känna dem, bli vän med varandra och visa kärlek. Ja. Tack så mycket. Bättre än jag hade förväntat mig. Jag vet inte hur vi ska stå.